Ja, idag har vi ju den 12 december och då ska vi prata om Johan Olof. Och det är ju beroende på att Johan Olof var ju född den 12 då, men inte december, men i augusti. 1874 kom Johan Olof hit och han var en månad gammal. Och han kom just hit till Tvåbo, där jag sitter på trappen nu. Senare så fick han en bror, Elon. Och Elon, han flyttade från Honda tidigt. Han blev ingenjör och jobbade på Scania i Södertälje. Men bröderna växte upp här i Tvåbo då. Och fadern jobbade på bruket. Men omkom i en arbetsplatsolycka 1885. Så modern och pojkarna, de fick ju flytta från bruket då, när det inte var någon som jobbade på bruket. Och det sägs att de flyttade till Valla och modern livnärde sig på tvätt och strykning och lite sådana där hushållsarbeten. Som 13-åring så fick Johan Olof börja på bruket, så då kunde de flytta tillbaks hit. Och han började som stämplarpojk nere i Lanka Skivsmedjan. Han avancerade senare i valsverket då till valsmästare, det vi idag kallar för ställare. Han var med och bildade fackförening både 1891 och 1902. Och då bildades alltså avdelning 17 av Järn- och Metallarbetarförbundet. 1908 så flyttade Johan Olof ifrån Honda. Då hade han blivit ombudsman precis i nyss nämnda förbund. Och han blev senare dess ordförande också. 1925 till 1936 så var han kassör i LO och han avslutade sin politiska och fackliga bana då med att bli stadsfullmäktiges ordförande i Stockholm mellan 1935 och 1938. Men han hade flera andra uppdrag också då ihop med detta. Bland annat så var han med och grundade Brunnsviks folkhögskola. Om vi då går över till själva författarskapet så lyckas han få ihop 20 böcker då mellan 1911 och 1954. Det är 3 diktsamlingar, 2 romaner och resten novellsamlingar. De är skrivna på ett väldigt humoristiskt och kärleksfullt sätt om smederna här på Brofors som han kallade Horndal då. Han skrev om allt vad smederna gjorde. Han skrev väldigt mycket om deras supande, trots att han var nykterist själv. Och så skrev han naturligtvis om umgänget med patron, som ibland var riktigt besvärligt då. Men han skrev inte om hur besvärligt det var som vissa andra arbetarförfattare, utan han skrev hur roligt det var och hur trivsamt det var. Han kunde till och med få en lyhörd lägenhet och verka trivsam. Sen är det en annan sak med Johan Olof som är framträdande, och man kan säga att kanske att Johan Olof var feminist då på sitt vis och för sin tid. För han värderade kvinnan väldigt högt och han skrev ofta väl om brukets kvinnfolk, som han sa då. På 1930- och 40-talet så blev han faktiskt rikskändis då han läste sina noveller i radion. Och han blev ju rikskändis inte bara i Horndal utan långt utöver Horndals gränser. Min svärmor Maja kommer mycket väl ihåg när de satt kring radion i Stora Skedby och lyssnade på Johan Olof när han läste på sitt bergslagsmål då. Skrev Jordan även i andra tidningar och tidskrifter, till exempel Metallarbetaren, och då skrev han under signaturen Garm. Johan Olof dog 1955 och är begravd här på kyrkogården i Horndal. Jag tänkte avsluta med att läsa en liten del av ett förord till boken Mödrar, fästmör och hustrur, som väl visar lite grann på Johan Olofs syn på kvinnan. Den man som haft en god mor och sedan fått en bra hustru har vunnit en av de största livsvinsterna. Han ska därför icke underlåta att akta och ära den. Sin hustru ska han försöka förstå
och låta hennes vilja råda. Han gör då sig själv och samhället en god tjänst och lämnar sina barn, det kommande släktet, den bästa minnesarvedelen.